Uddevalla finns Radiofabriken den här veckan. Anledningen till det? Jo, här befinner jag mig ett av de mest moderna radiohus vi har i Sverige på P4 Väst. Så här ser en modern radiostudio ut och så här ser en modern radiojournalist ut. Kim Kärnfalk. Hej, hej. Hej. Du, vi är i Uddevalla hos dig. Vi har precis spelat in Radiofabriken. Hur tyckte du att det var? Jo, men det var roligt. Alltså, jag är inte van längre med att prata om mig själv så mycket. Även om jag kan gilla det ibland. Så det var lite annorlunda. Ja. Det brukar vara jag som ställer frågorna i vanliga fall. Och i podden, vi har pratat om allt från att vara PK-vänster. Ja, till att verkligen vilja säga precis vad man tycker. Och nå ut till människor framförallt. Mm. Mer om Kim Kärnfalk och hennes jobb här på P4 Väst. En av de mest moderna studierna vi har. Helt regellös. Hör du om i Radiofabriken?